Ja, här har vi alltså övre dammen vid Herrgårdsparken. Den ni ser där borta, det är Tempelbron som nu ligger så gott som i vatten. Och hela parken ligger i vatten. Det syns nog lite dåligt här på bilden nu. Men här är den övre bron kan man säga. Mellan den nedre och övre dammen. Och det kan vi konstatera då att vattnet nu går nästan upp till bron. Och på andra sidan här så då fortsätter alltså forsen. Och det här är alltså den 9 juli 2012. Och det är en vacker kväll i Mariannelund. Vattnet förväntas fortfarande att stiga.